fiskevänner. Jag skulle bara vilja ge ett riktigt bra tips på något som jag får otroligt mycket fisk på just den här tiden på året. Och det är Berkeley Flatshad, särskilt den här minsta modellen. Just det här som jag fiskar i skärgården, det är ganska mycket fisk. De står tätt in på bryggor, tätt in på båtar, tätt in på ganska branta vassruggar. Man vill ofta lägga ut betet precis in till vasskanten, få igång det här betet och liksom bara hålla det i strikezonen. Men samtidigt ha lite tempo, för de här fiskarna flyttar på sig. Så det gäller hela tiden att komma framåt, fiska sig framåt, framåt, framåt. Gärna på drift. Så den här tiden på året så använder jag inte jättemycket jerkbait. Jag använder mer typ, mer som liksom ett rattlebait eller något som går att hålla lite mer tempo med. Liksom fiska lite aktivare framåt. Och då tycker jag att flatshaden är som allra bäst. Och när det är så här varmt i vattnet, då är ju abborren väldigt rörlig. Det är också så sommartid att abborren kan röra sig över stora skärgårdsområden. Så att även om abborren kanske har sin hemvist i en fjärd där det är mycket abborre stora delar av året, så kan den så göra så kallade utsteg sommartid. Röra sig utanför fjärdarna, utanför vikerna, till platser där de annars inte påträffas under året. Och letar man efter sådana abborrar, då gäller det också att hålla lite tempo. Så månadens tips, månadsskiftet juli-augusti, mitten augusti, ett bete som fiskar bra och ni får mycket att stort på. Kika in Berkeley Flatshad.